Uppgift nummer 4. Beräkna, står här. Så har vi A. 5. Addar med 3, multiplicerar med 2. Man börjar med multiplikation, så 5 addar med 6. Och så har vi 11. Så vi tar B. Då har vi 3,7. Multiplicerar med 1000. Det vill säga, vi ska flytta kammatecken 3 gånger åt höger. Så har vi 1, 2, 3. Så har vi kammatecken där. En och nollor menar jag. Så att vi har 3700. Så vi tittar på C. Säger C till oss. 0,15. Och därmed 0,5. Om ni kan inte se den, det ska vara 0,65 här. Men om ni kan inte se den så skriver jag i vertikal, det är lättare att se. Och där är 0,5. Och det finns ingen där så kan jag sätta in nolla. Så har jag 5, 6, 0,65. Titta på D. D, 480. Dividerat med 100. När man dividerar med 100 så flyttar man kammatecken. Här är kammatecken just nu. Flyttar man kammatecken 2 gånger åt vänster. 1, 2. Så har vi 4,80 eller bara 4,8.